Hej och hjärtligt välkomna till Öresundshuset och seminariet Varför lockar inte Sverige fler migranter? Jag heter Filip Sandberg och är kommunstyrelsens ordförande i Lunds kommun. Och från kommunens sida så vänder vi lite på steken i år och har någonting som heter Lund frågar istället för Fråga Lund. Där vi ställer frågor både till lundabor och till ett antal experter som ni kommer få träffa här alldeles strax på det här temat. Så med det så vill jag välkomna vår moderator upp på scen, Katarina Rolfsdotter Jansson. Varsågod. Tack så mycket, Filip. Hej allesammans och hej alla som följer oss live på vår sändning. Jag måste också informera om att vi filmar och vi fotar. Så vill ni av någon anledning inte vara med så håll er åt sidorna undan så ni inte fastnar på bild eller film. 7 av 10 arbetskraftsinvandrade människor i Sverige vill inte rekommendera Sverige som arbetsland. Det är ganska dystra siffror, eller hur? Det visar en rapport som stiftelsen Diversify har tagit fram. Vi kommer strax under det här seminariet lyssna lite mer på vad som rapporten innehåller mer kring. Lund växer. Sverige växer, vi behöver kompetent arbetskraft och när vi hörde de här siffrorna så blev vi såklart bekymrade för det påverkar internationaliseringen av våra företag om vi inte kan ta tillvara på internationell kompetens. Vi ska bara lite djupare i de här frågeställningarna idag. Jag som leder detta heter som sagt Katarina Rolfsdotter Jansson och jag är moderator, föreläsare och författare och jobbar med hållbar samhällsutveckling. Så, innan vi bjuder upp panelen så ska vi få lite mer av Matthew Kreitman som är ordförande i stiftelsen Diversify som kommer visa lite mer och berätta lite mer om rapporten. Ge Matthew en varm applåd. Tack så, tack så jättemycket. Jag heter Matthew Kreitman, jag jobbar för Diversify från USA men blivit i Sverige 7 år. Och vi ska visa väldigt snabbt, supersnabbt faktiskt. Liten del av vår rapport som ni kan hitta på diversifyfoundation.org. Kör. Ja. Nästa. Så där. Vi kallar det en baseline. Så det, vi har nästan 600 stycken som har fyllt i den här. Det är fortfarande öppet. Vi får nu ett svar. Så det 7 av 10 rekommenderar, det är folk som blev smittade av kompetensutvisning. Så det är inte alla invandrare, det måste jag säga jätteklart. Men jag ska säga från början, Lund faktiskt är ju internationellt. Vår datapartner som har jobbat med free text analys, Parlametric, finns i Lund. Birka Biostorage, som var vår första podcast, grundaren är också i Lund. Och sen nu additioner, Idean ihop med UN Ops är superinternationellt, så det är superspännande. Men är Sverige faktiskt internationellt, och även om Lund är, så det har Hussein Ismail, grundare av Birko Bio Storage, och sen den första gäst på vår podcast The Dearly Deported. Så när vi pratar om kompetensutvisning, vi måste komma ihåg att det allt handlar här om 2008 och förändringen. Och sen det blir lite politiskt. Men före 2008 var det en sektoral utvärdering. Och sen facket var mycket mer involverat. Efter 2008, det var mycket mer öppet. Och sen det började med så kallade oseriösa arbetsgivare som kanske utnyttjade människor. Sen det slang fram och tillbaka Migrationsöverdomstolens olika rulings. Och sen vi har kompetensutvisning. Så hur ser det ut? Så den typisk person som är faktiskt i vår undersökning, de har blivit i Sverige mer än 5 år. Och den har väntat en beslut för 15 månader. Så det menar inte bara Migrationsverket. Men om man överklagar, det går också till överdomstolen och så vidare. Jag ska gå jättesnabbt. Ni kan kolla mer på diversifyfoundation.org. Men industri, vad pratar vi om? Så den flesta i computer IT och den nästan hotel, restaurant, conference. Så det är skillnader mellan hög- och lågkvalificerad arbetskraftsinvandring. Men det är jätteintressant att 45% totalt är medlem i ett fack.
39% är medlem i Unionen, 17 i HRF och sen olika i Sveriges Ingenjör. Men inget var... Det är faktiskt helt okej fackrepresentationer. Men vad är grejen så alla de har visat det inte? Men faktiskt nej. Men jag var avslad, det är blå där, så det är 30%. Jag inte blev avslad för att förändra, men jag är i väntans process. 29%, 18%. Jag faktiskt fick äntligen min förlängning av arbetstillstånd, men jag tänkte att berätta. Och den 23% där man kan säga nu mer, det är de som väntar. Men de som har fått avslag, den flesta handlar med försäkringar. För att komma ihåg att grundavtal i Sverige och den mest normalt försäkringar som alla kontor har, det räcker inte för icke-EU-medborgare, för att det behövs också tjänstepensionsförsäkring, sjukförsäkring ibland och olycksfallsförsäkring. Sen när det kommer med lön, det går upp och ner. Vi har mycket data på det, semesterdagar och sen ibland av en housing, så bostad. När vi kommer till huvudfrågan så av de som blev i kompetensutvisning, would you recommend another foreigner, non-Swede, to come to work? Så nej, säger många. Ja, säger några. Och sen ni kan kolla på hundratals av olika individuella kvoteringar. Så positiva. Varför positiva? Det är den bra grejer som vi har i Sverige. Den anledningen för mig i alla fall personligt. Good working conditions, nice country, safe, stable and good for family and kids. Men I would recommend Sweden to, I recommend someone to work here because when you have the paperwork in order, it is a great place to work. The work conditions are good and you have plenty of opportunities to broaden your skills. However, I would warn them about the work permit application. Anything can happen. At least that's what I've read or heard. IT specialist from Rwanda. När det går till negativa, så det är bara en liten del. Så kom ihåg att vi har sett här, här till vänster, där våra kära vänner på Parlametric. Så det är en statistically significant analys. Så det är bara individuella jag presenterar nu. Negativa. Unfair system and unclear rules. Den flesta. Too long time to get a decision. 23%. Not humane. Och sen, det här är intressant för att en väldigt hög utbildad person, så en läkare faktiskt från Israel. I will absolutely not recommend Sweden for highly skilled expats. Here in Sweden, being useless, not working, being a criminal is rewarded. Och det är intressant, jag presenterar det här för att det är hur argumenten går när ingenting händer. Jag hänger inte med där, såklart. Och man kan säga på våra sociala medier att det inte går svart och vitt. Men så folk tänker. Vi måste uppskatta folk tänker så. Ja, så det är väldigt ofta folk säger sånt. Så jag betalar skatt, jag gör allting rätt. Men hur är det att massor som behöver asyl och behöver stöd kan få permanent uppehållstillstånd och jag som jobbar inte? Det är faktiskt intressant frågor. När vi kollar på jättesnabbt, varför har du kommit till Sverige? Den flesta har kommit för att plugga faktiskt. Och det är jättekul. Den nästan största är att jobba. 52% av folk som har svarat på vår undersökning har pluggat på en svensk universitet, inklusive jag själv, Uppsala. No disrespect to Lund. Jag älskar båda och där du kan se vilken. Och nu när vi kommer till nästa stegen, så många har läst sig typ med på Migrationsverkets nivå. Men det finns överklagandets nivå, Migrationsdomstolen och sen övre domstolen. Och nu efter Ali Umumi, så den kanske mest känd person har fått en Migrationsövre domstolen ruling för att komma tillbaka. För att förra han kunde inte komma tillbaka. En vecka före det, Migrationsverket sa okej, när det gäller som folk ska komma tillbaka som är inte kriminella och inte gör någonting fel. Hur funkar det så? De säger, Ali Umumis verdict säger att man kan om man byter arbetsgivare, så är det inte en förlängning. Men
samtidigt de måste skydda sig. Migrationsverket har inte mycket mission impossible ibland. Så länge politiker kan inte redigera det här bra. Så nu, det här är den next big thing i kompetensutvisning, att folk måste vänta 7 år om man får inte permanent uppehållstillstånd. Ja, men there's good news. Social trust, det är vad jag har kommit till Sverige att plugga. Sociala kapital. Nästan exakt lika hög som svensk. Det är jättebra, det är jätteviktigt. Och samtidigt, vi tänkt att vi måste göra någonting positivt här. Såklart är det oseriösa arbetsgivare, men samtidigt är det superarbetsgivare och det finns en optionellt fråga i vår undersökning. Så, has your employer gone above and beyond to help you stay in Sweden? Och svaret var ja för 63 stycken. Och det är jag jättenöjd över, inte minst Birka Biostorage. De kanske inte kommer att vinna, men Lund universitet och några olika, och man kan se det på också webbsidan kompetensinvisar.org. Vi kommer att fira av dem som är bra, som är duktiga i oktober. Det är allt. Tack så jättemycket. Tack så mycket, Matthew. Du stannar kvar, så ska vi bjuda upp panelen. Filip Sandberg kommer tillbaka, är du snäll. Maria Malmö Stenegard, ordförande socialförsäkringsutskottet, Moderaterna. Och så har vi Louise Dolk Strömberg som är HR-chef på Axis. Så har vi Pontus Rystedt, Open Innovation Navigator i Ideon. Vad bra, ni cirklar lite runt, men jag kommer gärna fram hela vägen till bordet. Först börjar vi såklart med reflektion på Matthews presentation av rapporten. Vem vill börja? Jag tittar på Pontus. Vi tar det från denna sidan. Ja, först av allt så vill jag ju tacka Lunds kommun för att man lyfter den här frågan. Det är otroligt viktig. Men det är också skrämmande siffror vi ser, och det är inte den enda rapporten jag har sett som pekar i den här riktningen. Det finns otroligt mycket vi kan göra här. Vi kan börja med något slags, man kan använda olika typer av innovationsmetodiker för att se vad är det som egentligen, hur kan Lund göra en attraktiv produkt utav det här för migranter som kommer hit. Tack så mycket, Pontus. Louise, jag misstänker att du har stött på en hel del av den här varan. Hur reagerar du på rapporten? Jag tänker 2019. Och det känns verkligen gammaldags när vi i Lund vill vara lokala i det globala. Och så stöter vi på den här typen av hinder. Jag jobbar på Axis som finns i Lund, och vi anställer en person varje dag. Och det är så att de flesta dammar är rätt så tömda runt omkring Lund. Så vi måste ju också ha en mycket större mångfald i vår bemanning. Så att det här känns väldigt tråkigt, men du säger också något positivt. Det händer någonting. Vi är här idag, och den här dialogen har jag hört flera gånger redan idag. Så att, men jag kommer tillbaka med lite exempel sen, tänkte jag. Tack så mycket, Louise. Maria, utifrån ditt perspektiv från politiken. Nej, men politiken har ju ganska länge nu, en majoritet i riksdagen, efterfrågat förändringar för att inte minst komma till rätta med kompetensutvisningarna. Och vi är ju väldigt frustrerade över att det inte händer någonting. Och det är klart att nu tar man vissa försiktiga steg i januariöverenskommelsen, men vi måste ju börja se resultat snabbt. Och det är ju otroligt oroväckande uppgifter som kommer fram i den här rapporten. Jag var inne på er hemsida och såg något citat som verkligen fick mig att höja till. Till exempel, foreign workers are treated like criminals by Migrationsverket. Det är ju fruktansvärt att det är de signalerna som Sverige sänder. Och vi har varit medvetna om problemen länge, och nu är det liksom verkligen dags att agera. Tack. Filip Lund behöver internationell kompetens. Vad tänker du när du hör Matthews rapport, dragningen av rapporten? Ja, men dels ska jag väl ta fasta lite på det positiva som många tar upp kring till exempel barnomsorg, kring närheten till natur. Vi har väldigt många fördelar i Lund med den geografin vi har, men också väldigt hög kvalitet på våra skolor och förskolor. Det är mycket internationell kompetens som lockas till Lund bara på grund av det. Men det är klart att man blir bekymrad när man hör de här att rena tramsigheter kan göra att man inte får stanna, med att man har tagit ut en semesterdag för lite och liknande. Likadant de här enormt långa handläggningstiderna på Migrationsverket, och så kan vi ju inte ha det, och det är någonting som borde vara förhållandevis enkelt att rätta till så att man också kan handlägga deras ärenden betydligt snabbare. För vi står ju vi är helt beroende av att kunna få ta del av den kompetensen som kommer till Sverige för att vi ska kunna vara attraktiva och konkurrenskraftiga i framtiden.
Tack så mycket. Vi ska ta med oss lite röster från Lund in i rummet. Vi ska titta på en film kring två stycken medföljande. För att det är också att när vi får hit internationell kompetens så är de inte så sällan gifta med någon annan som också har hög kompetens. Och hur tar vi vara till denna kompetens? Vi ska kika på en film. Honestly, I expected to be a little bit easier to find a job with my international experience. Aiva Jocke Joni flyttade med sin familj till Skåne från Litauen för snart ett år sedan. Aiva har lång erfarenhet som revisor och controller och har jobbat internationellt. Så när hennes man fick jobb som produktutvecklingsansvarig på Tetra Pak i Lund trodde hon att det skulle gå enkelt att etablera sig på arbetsmarknaden i Sverige. I sent I think 15 to 20 CVs and all the responses I got is no, thank you. So that was a little bit shock because I sent only the places where I really have 100% sure that I can work that. I mean, I can do that job and only with English language. So it was a little bit shock. Aiva ingår nu i ett kickstartsprogram som Lunds kommun och flera andra aktörer driver för att hjälpa medföljande till internationella arbetstagare att komma ut på arbetsmarknaden. Vilket i många fall är avgörande för om de internationella talangerna stannar i Sverige eller inte. Alsa Skulpelova är psykolog från Ryssland och bor sedan i somras i Lund tillsammans med sin familj. Hennes man arbetar på Schneider Electronics i Lund. Och för Alsu var det andra faktorer än arbetsmarknaden som avgjorde när beslutet om flytt skulle fattas. The most important thing for me was to find a school for my son because it's very important for us and also to find to where to live because sometimes it's complicated when you are living in another country and to find opportunity to rent a house, for example. So, and it a little bit was not so easy because there wasn't so many places to rent here in Lund. Ja, tack så mycket. Jag har själv varit medföljande i två länder, både USA och Singapore. Jag känner igen en del kring det här faktiskt och möter med många andra, både män och kvinnor som är medföljande. Louise, utifrån ditt perspektiv som HR-chef på Axis, hur tänker du när du ser det? Känner du igen Aiva Alsus berättelse? Både ja och nej. Men jag reflekterar lite grann över att vi är ganska stora arbetsgivare i Lund. Vi är 2000 på en adress med 50 olika nationaliteter. Så vi har ju varit i situationen med en kollega som blev utvisningshotad. Och det gör ju otroligt ont. Så vi blev lite ilskna och bestämde oss för det här får inte ske. Och vann faktiskt ärendet så vår kollega och hans fru fick ett permanent uppehållstillstånd. Och efter det så tänkte vi, det var en annan arbetsgivare som inte hade haft alla papper i ordning, att det kan även hända oss. Så helt enkelt anställde vi en kollega från Migrationsverket. Och också så till att få professionell hjälp. För att vi vet att vi kommer att exponeras för flera av våra kollegor som hamnar i den här situationen. Och det drabbar ju medföljande. För att knyta den delen. Väldigt hårt att drabba hela familjen. Så att vi får jobba lite annorlunda som arbetsgivare idag och vara medvetna om detta. För som sagt, att vara medföljande i Lunds kommun med den skolan och natur och närhet till mycket är ju en fantastisk förmån. Ni har så anställt en expert. Ni har plockat kompetensen från Migrationsverket. Mm. Det är helt otroligt smart egentligen. Mm. Är det några fler företag som har gjort liknande i Sverige, vet du det? Jag vet faktiskt inte. Kanske finns någon i publiken. Men är inte det bara så sjukt att man som företag i Sverige känner att det har gått så långt att man måste anställa någon från myndigheten för att överhuvudtaget kunna bemästra reglerna? Då har vi ju verkligen misslyckats. Liksom. Nu är det ett personligt fråga om andra arbetsuppgifter också, men kompetensen behövdes ju absolut hos oss. Ja, det är väldigt speciellt för mig att säga. Om man tittar nu på den övergripande stora frågan här, att hur behåller vi de här personerna? Det känns ju dels så behöver vi förbättra vårt track record för att ens att våga försöka komma hit måste ju vara lite svårare när man läser de här rapporterna. Men nu, Filip, utifrån det kommunala perspektivet, vad kan Lund göra för att sopa banan? Nu har vi stora företag, Max 4, ESS behöver internationell kompetens till exempel.
Jag vill bara säga inledningsvis att jag känner igen mig en hel del i den här bilden, för att både min mor kom på väldigt liknande sätt från Mexiko och min fru från Albanien på ungefär samma sätt, och vi umgås också med många från olika länder som har väldigt liknande bekymmer. Jag tror ju att hade någonting funnits som det ni fick ta del av här i filmen, det vill säga International Citizen Hub som vi har i Lund, även när de kom, så tror jag det hade hjälpt dem mycket. Därför att det är ju så att många företag går in i ganska dyra rekryteringsprocesser. Och är det så att den medföljande och barnen inte trivs, så blir man förmodligen inte speciellt långvarig här. Och då har man också lagt väldigt mycket resurser och tid och energi i onödan på en dyr rekrytering. Så att få medföljande och trivas, det är ju också A och O för att det ska lyckas. Och då är det här ett bra sätt där man tidigt får träffa andra, där man får lära sig hur det fungerar, allt ifrån anställningsintervju och sociala koder och nätverk och vilket sätt man kan lättast få kontakter på. Men sen är det ju mycket annat som vi måste jobba med i kommunen också. Det handlar om internationella skolor, det handlar om ett rikt kulturliv. Alltså det är väldigt bredd på vad man behöver göra som en kommun för att vara attraktiva för den här målgruppen. Alla här inne kanske inte känner till International Citizens Hub. Vill du säga några ord? Ja, det är någonting som regionen och Lund och Malmö driver tillsammans som handlar just om att attrahera och behålla den här internationella spetskompetensen. Och det har visat sig vara väldigt värdefullt. Många av de medföljande är ju, precis som vi såg i inslaget här, själva väldigt högutbildade, och samtidigt så har ju många av våra företag skriande behov av mer arbetskraft med de här utbildningarna. Och där sker också ett matchande med in på nya arbetsplatser, men de skapar också ett starkt nätverk från början som hjälper till när man ska rota sig här och få trivas helt enkelt. Matthew, du sitter ju på en enorm kunskap kring de här frågorna utifrån din egen personliga erfarenhet, men också att du jobbar med Diversify Foundation. Om du skulle få ge lite råd till, nu har vi en HR-chef, vi har en Innovation Open representant, vi har en politiker, vi har en kommunalpolitiker. Vad tycker du behöver göras? Jag skulle bara applåd för Lund kommun. Så det blev så spännande. Det är grejer som den här panelen, det är grejer som ni gör. Du vill applådera Lunds arbete? Absolut, självklart. Och sen, jag skulle säga att det finns... Grejen har blivit att det är så väldigt komplicerat med svensk lagen för arbetsmarknaden. Men vi går inte helt på eller inte på lagen. Vi kommer att börja med informationssystemet, we hope, i hösten. Så vi tar gärna med International Citizens, och superkul. Det är det som är bra. Ni redan gjorde det. Det var inte bara därför vi bjöd upp dig i panelen här. Nej, men verkligen. Så ja, nothing to lose. Men Matthew, du säger, ni kommer att gå så politiskt, ni kommer att gå mer på information. Kan du fördjupa? Ja, jag skulle säga att det ganska ofta handlar att det har blivit så fram och tillbaka, en väldigt turbulent tid inom svensk politik. Så det känns som jag är tillbaka i USA kanske ibland. Och sen det slår hårt både på arbetsgivare, på Migrationsverket och på invandrare. Och sen hur kan vi lösa det utan att bli politiskt som en icke-partisan organisation? Information. Information i ett digitalt sätt, för att Migrationsverket har inte uppdrag att informera om varje liten grej som förändrar sig till både arbetstagare och arbetsgivare. Så vi kan ha båda och. Vi kan ha invandrare och hög standard. Vi kan göra det. Det är frågan om information, och det är vad vi gör bäst här i Sverige. Och vi är jättestolt att kämpa på med olika kommuner, med olika företag. Det är vad vi kämpar för. Maria, det låter ju lite fantastiskt att Diversity Foundation kommer att göra det arbetet, men egentligen ska inte de behöva göra det arbetet, eller hur? Nej. Politikerna och våra myndigheter. Nej, men framförallt måste vi ju ha ett rättssäkert system som är förutsägbart och begripligt för den som kommer hit. Och det är ju, som jag sa, absurt med de här små felen som inte en människa, vare sig man egentligen svensk eller kommer från ett annat land, kan förutse att det kan leda till att man blir utvisad. Alla sådana måste bort. Och det måste finnas en politisk konsensus om att det är idiotiskt. Man kan ju tycka det. Små fallgroparna. Jag är glad att de skrivningar som finns i januariöverenskommelsen finns.
finns. Och jag hoppas ju att Centerpartiet till exempel och Liberalerna som har drivit på i de här frågorna tidigare kan se till att skjuta regeringen framför sig. Men det var inte länge sedan jag stod i en panel där Socialdemokraternas företrädare sa att ja, men nu efter Lucia-domarna så verkar det inte riktigt finnas några problem. Men det är klart att vi ska utreda om det fortfarande finns problem. Och det är ju helt uppenbart utifrån det vi kan läsa nästan varje vecka i tidningarna och utifrån Diversifys rapport att det finns ju fortfarande enorma problem. Så dels det med kompetensutvisningar, men sen finns det en rad åtgärder som vi kan göra på myndighetshåll och lagstiftningsvis för att göra det enklare och mer begripligt. Om man tittar på andra länder, nu vänder jag mig till er allihopa, ser ni något annat land som är shit vad de är bra på det här? Där kan vi lära oss någonting. Mm. Finns det några sådana länder? Filip? Alltså jag tycker man kan bara gå över sundet i vissa frågor till Danmark. Nu är inte de förebild inom allt, men just här när vi tittade på här med Citizens Hub, de har ju ett väldigt välutvecklat system för mottagande av medföljande och liknande som vi har mycket att lära av. Det är mycket utifrån det vi har byggt upp vår modell också. Så att där tror jag att det finns, vi behöver höja blicken och se lite hur andra har gjort. Och tittar man på Danmark så har man ju där både talangvisum och man har ju en helt annan utformning på expertskatten som också gör det mer attraktivt för talanger att komma dit. Vad säger Pontus? Har du några andra exempel? Jag tycker att Lund är på väldigt god väg. Man tar första stegen och man arbetar helt enkelt med gör det actionable vad man kan göra helt enkelt. Så det gör man jättebra. Jag tror att det finns ju länder som till exempel Kanada som har jobbat med detta otroligt länge och där hela sitt system bygger på att man får in bra talanger till landet och bygga landet. Och det finns säkert väldigt många olika ställen. Man kan titta på Kalifornien också. Naturligtvis. Vi tittar på Kalifornien och Silicon Valley i många hänseenden. Och de gör ju väldigt mycket för att attrahera här typen av arbetskraft. Det är ingen snack om saken. Utifrån idén Opens perspektiv så måste ni ju verkligen se till att få in de skarpaste hjärnorna och de bästa innovatörerna, eller hur? Ja, det måste vi. Men från vårt perspektiv så behöver vi nätverket med dem. Och naturligtvis väldigt mycket lättare när de finns nära. Så är det. Vi anställer inte så mycket. Men vi behöver olika typer av diverst tänkande. Och det behöver vi vilket företag som helst. Här kan man också se att anställningsprocedurerna på många företag mer är riskmitigerande än att verkligen anställa för innovation och utveckling. Så där skulle jag också kunna tänka mig att det kan finnas mycket att göra inom företagen. Riskmitigerande låter helt deprimerande. Ju. Ja, men det är vi har en tradition av ett tänkande som där det går ut på att vi vill helst ha någon som har gjort det här arbetet tidigare och som inte troligen kommer lämna eller så, för att det är en stor och lång kostnadsprocess att rekrytera. Och det är det mindset vi har. Jag vet inte riktigt hur det är egentligen. Alltså jag tror säkert man skulle kunna utmana det, men det är så som jag upplever det i alla fall. Louise, vad säger du? Håller ni också på med riskmitigation? Ja, vi har väl rätt hög riskaptit ibland istället. Men jag funderar lite grann på att hur ska jag uttrycka det egentligen? Vi är ju faktiskt världsmedborgare alla och vi har en föränderlig arbetsmarknad. Det händer ju saker och ting hela tiden. Och då är det svårt också att ha reglement och system som inte är skalbara för den förändringen. Så här gäller det att ha lite snabba fötter, titta på er politiker. För vi vet ju varför det kom till en gång i tiden. Det fanns ju ett syfte. Men att vara lite mer snabbfotade för att följa den utvecklingen och de företagen som dyker upp och då ser oss många andra så att vi är redo för detta och inte för den byråkratin som förstör det innovativa och de här talangerna som kommer till oss. Om man nu tittar bort från själva rekryteringen av kompetens och tittar mer på de praktiska sakerna som att hitta boende till exempel i Lund. Filip, kan man göra någonting åt den frågeställningen eller är det inte möjligt till exempel att sätta av plats i bokön? Det skulle väl kanske vara en variant. Nu jobbar man delvis med att hjälpa till där också. Dels så är det många företagen som också hjälper till när de har rekryterat. Men sen har vi också genom det här Citizen Hub som vi har pratat om några gånger nu som har också viss hjälp med det. Men visst, det är ingen enkel situation. Lund har stor bostadsbrist. Det är ett väldigt stort tryck på att flytta in till Lund.
tacksamt problem på många sätt, men det betyder också att vi behöver bygga fler bostäder och vi behöver bygga blandat, inte minst, och attraktiva hållbara stadsdelar. Vi utvecklar en helt ny stadsdel nu med upp till 40 000 invånare som heter Brunnshög i nordöstra Lund, som är i anslutning till forskningsanläggningarna ESS och Max 4. Det tror jag blir attraktivt för många också. Mm, tack. Annika, skulle du vilja greppa en handmikrofon och se om det är någon som vill ställa frågor till panelen här uppe? Eller kanske berätta om sin egen möjliga problematik kring detta. Då har vi en fråga här bakom. Kort, och berätta gärna vad du heter. Och vad Håkan Axelsson, och är politiker lokalt, Arvika kommun, och även regionalt Värmland. Och en fråga till Filip då. Vad skulle du rekommendera kommuner eller regioner att lyfta fram som viktigt för att träda fram i den här frågan? Alltså inte kommuner som har kommit så långt som ni. Ja, men det är väl att lyfta fram de styrkorna ni har. Nu känner inte jag till Arvika speciellt väl, men just många jag upplever när jag pratar med en hel del av företagen i Lund att man ser lite av ett slags, kanske kallar det trendbrott, att man söker sig lite mindre utsträckning till USA till exempel, ifrån Kina och Indien och expertis från de länderna. Det finns ju naturligtvis nu också, men i större utsträckning tittar man åt Europa och har ganska stort intresse av Sverige. Och då är det ju mycket kring det här med närhet till natur, det trygghet, det barnomsorg vi har. Att lyfta fram de fördelarna tror jag är väldigt viktigt, och andra fördelar som ni har lokalt i Arvika. Men också att man då rustar kommunen för att kunna hantera det när det kommer internationell kompetens. Det kan vara såna enkla saker som att man har information på engelska på sin hemsida, att man har personer som kan bemöta en på ett bra sätt när man kommer till kommunens reception eller växel eller vad det är för någonting. Så att man inte hamnar i det här att organisationen inte alls är rustad att möta detta. Tack Filip, tack för frågan. Vi har en representant från Mindpark, Karsten Deppert här bak. Råkar känna igen dig. Hej Karsten. Hejsan. Vad vill du fråga? Jag har ju också varit lite involverad i det här med invandring och andra sådana utmaningar. Från kommunens sida, jag tycker det är väldigt intressant att titta på det här. Att, det här är ju en statlig problem, det här med Migrationsverket och hur man hanterar detta. Och man har ju International Citizen Hub. Hur är det med liksom att tillsätta resurser för att kunna hjälpa folk med ansökningsprocesser och sådana saker? För att Citizen Hub är en relativt liten enhet, så att säga. Är det realistiskt att man lokalt lägger resurser på att arbeta mot, så att säga, statliga saker som egentligen kanske staten borde lösa, men staten löser inte det i dagsläget? Hur ser man på sånt? Du tänker att företagen gör det inte, nu har till exempel Axis... Men företagen gör det ju. Gör det, men du tänker att vi skulle, utöver det så skulle det vara möjligt att kommunen också precis. Har lite, liksom att man, precis som att man kanske har en... I en kommun så gör ju det här som att liksom du har arbetsförmedlingen och du har kanske en arbetsmarknadsförvaltning eller liknande, eller en utbildningsförvaltning eller liknande, som oftast kanske det ena är statligt, andra är kommunalt, och de här kan lite ibland komplettera varandra på sätt. Finns det liknande mekanismer här man skulle kunna utnyttja, att okej, vi har någon kommunal enhet som faktiskt kan hjälpa till med kompetensinvandring på olika sätt? Tack Karsten. Innan du svarar Filip, låter det som en bra idé? Matthew? Ja, en del av det, och det är faktiskt exakt vad vi planerar att göra med vi hoppas, EU-pengar för att det blir gratis till alla invandrare. För att om vi pratar med HR-chef och invandrare så, okej, problemet slutar med oss varje dag och sen med handläggare på Migrationsverket. Men jag tror med en digitalisk lösning, hallå, vi är i Sverige, vi är bäst på digitala grejer, vi har Spotify, Kivra bland annat, Netflix är här också, men vi kan göra det. Vi kan göra det med hypernuanced data som vi har fått. Jag tror det blir bästa sätt bara för ansökningsdelen och sen för att gå och jobba med dem genom olika institutioner, så jag tror det blir perfekt idé faktiskt. Tack Matthew. Filip, tillbaka till Kastens. Ja, alltså, jag tänker rent praktiskt då är ju den hubben som vi startade också tanken att istället för att man blir slussad runt till olika myndigheter hela tiden så kommer många dit. Arbetsförmedlingen, Försäkringskassan, Migrationsverket, och då kan man lösa många av de praktiska frågorna där. Sen så tror jag i slutändan att det är mycket en riksfråga, och vi är på mycket våra rikspolitiker i den här frågan, och det är nog fler som är i det här rummet. Jag tror det är nödvändigt att den förändringen kommer från regering och riksdag. Maria, det borde ju vara så att det här jobbet som Diversify gör, borde ju våra skattepengar finansiera, eller hur?
Det borde det. Jag håller helt med. Mm. Och från vår sida har vi ju, från Moderaterna då, har vi presenterat ett antal åtgärder som vi ser måste till för att man ska kunna bli det attraktiva landet. Både för de som vill komma hit och söka jobb, men för de som, ja, som vill starta företag till exempel, vilket vi sällan pratar om. Men det är ganska svårt för entreprenörer också att komma hit. Ett sånt är 30 dagars garanti för handläggning hos Migrationsverket. Borde också gälla förlängningar från komplett ansökan. Det hade ju underlättat. Det talas ju mycket i diskussionen om att man ska skapa ett särskilt visum för de som väntar på handläggningen hos Migrationsverket på förlängning. Det är också helt sjukt att hantera symptomen och inte sjukdomen i sig. Så att säga. En one-stop-shop, ni har varit inne på det, att man har en kontakt för Skatteverket, Försäkringskassan, Migrationsverket. Så att man inte behöver vända sig till alla dessa myndigheter. Det måste vara en djungel om man kommer hit från andra länder. Talangvisum som man adresserar i januariöverenskommelsen. Men också möjligheter för företagare då, och också ser vi behovet av expertskatt. Att man reformerar den för att Sverige ska bli mer attraktivt. Och vi ser att en hel del talanger kommer till kanske föredrag Danmark framför Skåne. Det låter lite som de danska förslagen är något som Moderaterna gillar. Ja, vi kikar på det. Vi kikar på Storbritannien, tittar lite på Kanada, även om vi har lite olika inställning till migrationsfrågan och så. Men det finns ju absolut inspiration att hämta. Men jag tror faktiskt, och det är ett tråkigt svar från politiker, men det gäller ju att få myndigheterna att fungera bättre. Det är ledning och styrning av den verksamheten som finns. Och sen naturligtvis viss lagstiftningsändring. Kan jag ska till lite konsulter? Vi får säga från vår sida, så vi reachar ut till Migrationsverket, till facket, till företag, så vi är helt icke-partisan helt. Och faktiskt, jag tror, skulle säga att den politisering av den här frågan, ja, på ett sätt är bra, men för att det får mer press, men på ett annat sätt det är bara det gör ont för Sverige på olika nivåer, och det är dags nu. Vi har det i överenskommelsen, och jag är jätteglad att säga att jag ska prata med Lisa Pelling hos Rina Idea på torsdag i en panel också. Så det var en stort success för oss, för att ge mer med facket. Så det är mycket handlar med facket och näringsliv, svensk modellen. Okej, okay, great. Doesn't have anything to do with me, except you're deporting me. Så kan vi bara bli svensk. Och sen går vidare här och sen säger okej, okay, har informationen, har lagen, fyller krav, fyller inte krav, men vi kommer inte gå tillbaka i tiden och hitta någonting lite enkelt för att utvisa det. Du nickar och hummar, Louise, det låter bra. Det är det. Och jag tror det handlar väldigt mycket om snabbhet också, som jag var inne på innan, att inte sätta sig fast i de här, för det är ju människor runt omkring som drabbas. Så att det är liksom lite emergency då, kan jag tycka. Och det kan ju vara barn som ska börja skolan och medföljande som också är i denna process med sina arbeten såklart. Som ställer till det. Och det finns ju idag också, jag tror som företag är det viktigt att inte själva heller hamna i situationen. För det är lätt hänt att göra lite fel. Så vi jobbar med Nordic Relocation Group som är jätteprofessionella på detta. För att underlätta för de personerna. Men det är klart som arbetsgivare då, det kostar ju en slant. Men med den rekryteringen, takten och vad det kostar att rekrytera och engagera och behålla, så är det värt allt. Har vi fler frågor från publiken? En fråga där, Annika. Mannen med vit keps. Hej, jag heter Nikos. Jag jobbar med utbildning. Jag vill gärna lite kommentar som vill ställa en fråga. Ni pratade mycket om ansökningsprocessen. Det finns en massa praktiska hinder. Men det finns också ett tendens. Det är folk som kan stanna i Sverige vill välja lämna Sverige. De som lämnar Sverige är ofta de som har kunskap, kapital och kontakter. Och företag vill gärna tala om internationaliseringen. Därför ni vill ut i den globala marknaden. Det kan man ju förstå. Men om vi ser samhället i stort, de har olika debatter mellan partierna om mångfald och integration, inte alls så hälsosamt. Enligt Svenska institutets undersökning nyligen om utlänningars syn på Sverige, det visar sig att merparten av amerikanerna som har bott i Sverige har mer negativa syn på Sverige. Det är samma sak gäller kineserna. De som har bott, studerat, levt i Sverige ett tag, de har betydligt sämre syn på Sverige än de som har aldrig varit här. Så att Svenska institutet refererar du till? En rapport? Ja, det är på nyheter. Så amerikaner, de som inte har varit i Sverige, har mer positiv syn på Sverige. Det låter bedrövligt tråkigt. Ja. Så min fråga är att vad ser ni om den förändrade samhällsklimat
påverka de här talangs, alltså utländska från utlandet, deras syn på Sverige? Det är min fråga. Tack för din fråga. Vem vill svara på den? Pontus? Ja, jag har själv inte sett att det skulle påverka så mycket faktiskt. Jag själv är gift med en kvinna från Kuba. Och det finns också väldigt många svarta där och andra. Så, jag har aldrig träffat på någon som har tyckt att de har känt sig att det har påverkat deras liv här i Sverige. Så det är min... Du bor i Lund? Jag bor i Lund, ja. Jag har bott nu mycket i Stockholm också. Så det är min erfarenhet i alla fall. Filip? Jag tänker ta fasta på en sak som du sa också, det här med personer som kommer till Sverige som är högutbildade och sen så väljer att bosätta sig någon annanstans. Jag skrev en bok som heter Företagarnas flykt tillsammans med några andra som handlar om Somalia som flyttat till Skåne och Västra Götaland som är väldigt entreprenöriella, har drivit egna företag tidigare och lyckas inte göra det i Sverige. Och efter 5 år när de har svenskt medborgarskap så flyttade många av dem till Storbritannien. Och då var vi intervjuade många av dem i Leicester och Birmingham och såg vad var det som gjorde att du kände att du inte lyckades i Sverige men att det funkade i Storbritannien. Där många nu är framgångsrika entreprenörer och har en hel del anställda. Vi kallar dem så här kamikaze-entreprenörer för de var verkligen så här riskbenägna och lyckades utveckla sina företag. Och det tycker jag också är en väldigt viktig fråga att diskutera för att för mig som liberal är det väldigt viktigt att vi också skapar incitament i samhället att det blir att man inte fastnar i bidragsberoende och passivitet, att det blir enklare att man startar ett eget företag till exempel och kan ges olika verktyg och lyckas. Så det är ett problem och ett bekymmer när vi har brist på exempelvis tandläkare och samtidigt så har vi personer som utbildar sig till tandläkare i Sverige som sedan flyttar någon annanstans till Tyskland och Storbritannien till exempel och vi tappar den kompetensen efter att vi har investerat så mycket pengar i de här utbildningarna. Maria, vill du reflektera tillbaka på frågan? Nej, men det målar ju verkligen en väldigt deprimerande bild av Sverige som väl delvis upplever stämmer. Det är klart att jag tror att svenskar generellt är kanske inte så öppna för entreprenörskap. Inte bara för människor som kommer från andra länder utan även i Sverige generellt. Utan man tycker väl så här att man ska gå till sitt jobb och sen ska man gå hem och så ska man liksom ha sin semester så ska man, men den här just människor som kommer hit med väldigt stor drivkraft för att starta sitt företag och förverkliga sin dröm, det är inte riktigt det är inte, det genomsyrar kanske inte det svenska samhället traditionellt sett på samma sätt som det gör i länder som USA eller Storbritannien och där vi ser att till exempel skattesystemet inte alls hänger med för att uppmuntra det här och det tror jag kan, att man kan få intryck av det när man kommer hit men jag tror samtidigt att det håller på att förändras med digitaliseringen och överhuvudtaget globaliseringen så att vi får större influenser från andra länder. Jag hoppas det i alla fall. Tack så hemskt mycket till panelen. Jag tror inte det var fler händer uppe och vi bör ta slut på tid här fram också det korta seminariet. Ni finns kanske kvar lite grann i rummet om det är någon som vill dyka för en snabb tätt fråga. Filip, du stannar kvar hos mig för vi ska ha en liten avrundning. Tack så mycket Matthew, tack så mycket Maria, tack Louise och tack Pontus. Ja, du inledde ju med att vända på steken, Lund fråga. Och om man nu säger så här, vad har Lund fått för svar, Filip? Vad tycker du, vad tar du med dig in i ditt arbete med de här frågorna i Lund? Att vi måste jobba på flera plan samtidigt. Det måste dels komma som sagt från regering och riksdag att man gör en del förändringar så att vi inte hamnar i den här typen av avslag på arbetstillstånd för rena struntsaker. Men att vi har ett stort ansvar lokalt också tillsammans med näringsliv. Axis är ett väldigt bra exempel också på det. Att vi tillsammans jobbar för att underlätta för de som kommer hit. Och sen tror jag också att det är viktigt, och det är lite parentes till andra, men jag tror det är viktigt att vi faktiskt också lyfter fram de stora fördelarna som finns med Sverige för arbetskraftsinvandrare så att man inte landar i det här en så pass självkritisk bild så att man liksom inte vågar föra ut det positiva. För den är också viktig. Vi har väldigt mycket positivt som kan locka många att flytta till just Sverige och jobba här. Tack så mycket Filip Sandberg och tack så mycket för er som har varit här och ställt frågor och lyssnat och tack för er som har följt oss på webben. Tack.